Bingolotto presenteras av Löfbergs Lila och Statoil. Jo då, vi har också vackra flickor att bjuda på här, Rickard. Även om de inte är Fröken Sverige-kandidater just nu, så är de påskkärringar idag. De har precis kommit nu här utifrån Blåkulla där de har varit tidigare. Och vi har två påskgubbar också här. Och de ska hjälpa till att dela ut lite godis till publiken under kvällens lopp. Hoppas ni har några där hemma som ni kan ta till er också, som gäller påskgubbar och påskkärringar. Och har ni inte fått besöket några, så är detta era. Det är detta som är hela Sveriges påskkärringar och gubbar idag. Välkomna till oss. 3 miljoner 30 000 brickor, 91 miljoner i omsättning. Påskafton, glad påskresten allesammans där hemma. Och några som inte behöver anstränga sig allt för mycket för att vinna, de står redan här, de vann förra veckan. Där står ett helt gäng bilvinnare. Vi börjar med Marianne Johansson från Ljungsbro som vann en Opel Corsa. Och sen flyttar vi till Gerd Karlberg, Södertälje, också en Opel Corsa. Vi flyttar ett steg till Yrki Yllikoski från Västerås, en Saab 9000 jubileumsbil. Torsten Wenström från Sollentuna, en likadan bil. Gratulerar. Sen har vi Sivert Häggqvist från Arvidsjaur som fick en lyckotavla, en Opel Vectra kombi. Grattis. Och sen har vi då Gunvor Andersson från Nyköping. Saab 900 Talladega, men det var hon som tog hela stegen. Hon fick kaffe och värmlandsäventyr och resa för 3000, tv och kläder för 10000 och sen bil på toppen där. Måste vi ha för att kunna köra hem alla grejerna. Och sen har vi avslutningsvis där då Margot Karlsson från Allingsås. Hon vann på färgfemman, Saab 900, också en resa för 10000 och 5000 kronor mat. Gratulerar, gratulerar. Och då hoppar vi över till några som vi inte riktigt vet hur mycket de har vunnit här nu. De står där borta, det blir spel på hjulet så småningom. Och ni har två vinnare idag, förra veckan hade vi bara en. Och här börjar vi nu med den ena eller andra, vad det nu blir. Får vi se vem vi börjar med då? Där börjar vi med superchansen idag. Det är alltså Agne Persson ifrån Karlstad. Chaufför och allt i allo i landstinget har han varit. Och intresse, bull och fiske och trädgården. Och idag har han alltså chansen att få en väldig massa miljoner. Och sen har vi då kvinnan här, Åse Lundqvist från Nygård som ligger Lilla Edet inte så långt från Göteborg mot Trollhättan. Haft en garnaffär och då förstår ni vad hennes stora intresse är, det är handarbete. Och så familjen förstås. Välkomna ni två, lycka till. Lycka till. Och jag har en känsla idag att den musik vi ska bjuda på, Vi och vi, men Tony Eriksson och hela hans gäng här, för det är något alldeles speciellt extra, kommer att tilltala vår publik. Lyssna och njut under Ekas djupa grönska. We'll be right back.
underbart härligt under Ekas djupa grönska. Känner igen många musiker här, så är det alldeles rätt. Tony bland annat då som spelar sax här, spelade ju i Vikingarna tidigare. Tony Eriksson har det. Och så 8 violiner och en cello också. Fantastiskt härligt. Välkomna. 3 flickor sitter i soffan. Här sitter Kerstin Knutsson från Malmköping. Var ligger Malmköping, Kerstin? 3 mil från Eskilstuna. 3 mil från Eskilstuna i Sörmland? Ja. Ja. Har du haft någon tur på bingolotto förut? Ja, men 5 och 6 och 700 ibland. 5 och 6 och 700 ibland. Det var väldigt vad du går bra för dig. Ja. När påskafton kom vi lugnt skulle ha. Vi tittar på Loket, för det är ju bra. Han sitter i soffan. Vad skådar vi där? Vår faster Kärin. Kerstin som vi har så kär. Grattis och lycka till Gun, Ketty och Pia. Så har du några till. Varsågod. Tack. Varsågod. Och sen har vi Viola Kvaldén från Säffle. Ja. Välkommen. Tack. Säffle är en världsberömd stad nästan du. Sen Tage Danielsson skojar lite grann med Säffle. Ja, det vet du. Nej, det visste jag inte. Säger du det? Han hade varit någon resa, han hade bara varit i Säffle. Det var enda stället han hade varit. De andra hade varit så långt bort, han hade varit i Säffle. Ja. Är du kostat eller värmlandsk? Nej, jag är småländska. Och har bott i Säffle nu i? 10 år ungefär. 10 år. Mm. Denna härliga stad som inte ligger så långt från Karlstad, va? Nej, vi har 1,5 mil. Just det. Kineset. Viola, när du nu i tv ska vara, ta chansen att svara. Hästen, bilen vill du ha. Ja, annars får det väl vara. Nej. Kram från sångkompisen Monica. Ja. Sjunger du? Ja. Sjunger du kör? Ja, jag har gjort det. Ja, vad heter den kören? Södra Nykyr och Värmlandsbro kyrkokör, men den har upphört för tillfället. Ja. Men den här typen av musik som vi inledde med idag, den gillar du, va? Ja då. Fantastiskt fint. Tack. Välkommen. Tack. Och sen har vi Siv Karlsson från Eskilstuna. Ja. Välkommen. Tack. Bor alldeles intill Malmköping nu. Ja. Men ni har inte haft sällskap i? Nej. Ni har rest vid olika tillfällen. Ja. När vi andra till Blåkulla far så stannar du hos Loket kvar. Hoppas du stegen får så kanske du bjuder på en kaffetår. Lycka till Sune, Ingrid och Lars, Eva och Leif, Peter och Suvi. Gratulerar. Tack. Grattis. Tack. Och nu gäller det lådor så småningom. Ja. Ja, välkomna. Och välkomna ni andra också. Tack. Alla som sitter där hemma. Och nästa vecka har vi 3 nya gäster. De drar vi ju tunnan så småningom. Titta vem som kommer här. Han är här på påskafton också. Bingo Berra. Populäraste figuren som vi har överhuvudtaget, tror jag, i Sverige idag. Alla gillar bingobärran. Ja, jag kommer. Han vinkar så här. Vi ska nu dra vinnarna från förra veckans barntävling. Det vill säga bingobärrarebusen. Och rätt svar, det var naturligtvis påsk. Påsk. Och vem ska nu få åka till Legoland till sommaren här? Vi ska se bingobärradraget i ett kort. Och jag drar nu ett här. Och så ska vi då läsa här. Jag börjar läsa upp dit. Här kommer en resenär till Legoland. Det kunde alltså också bli skåp. Det fanns en möjlighet till det, va? Om man kastar om bokstäverna. Andreas Sandgren, Drösebovägen 174 i Karlshamn, som i 2 år ska resa med eventuella syskon och mamma och pappa till Legoland. Hälsningar från hunden Nisse. Han har hälsat till honom. Och sen har vi Marcus Hellström från Björkmo Forsa uppe i Hälsingland, va? Med 11 år. Han ska också till Legoland i Danmark när det blir lite varmare ute. Vem vinner bilen, ja? Vem vinner bilen? Den dag bingobära här har redan tagit kortet. Bilen vinns av Jonas och Anna Karlsson ifrån Stigtomta som är 7 och 5 år. Som får dela på den här bilen och ha den lite då och då. Gratulerar. Och nu har vi de kedjelösa cyklarna. De kedjelösa cyklarna. Jag drar en här nere. Och bingobära har dragit den. Nu ska vi se. Helen Juntika. Juntika. Lövbergsgatan 6 i Eskilstuna som är 8 år, får en cykel. Och sen har vi Henrik Fjordevik, Tärnvägen 17 i Växjö som är 7 år. Och om inte jag är alldeles fel ute så fanns det en fotbollsspelare i Öster en gång till som heter Fjordevik. Det måste finnas lite släktförhållanden där. Gratulerar, en cykel får ni. Varsågoda. Hej då Berra. Berra drar ur den här skrindan igen full med kort. Och imorgon ska ni titta på dragningslistan. 20 över 11, dragningslistan med massor av vinster. Det är 30 av var det här. Bingo Berra, bingolotta, hjälm, t-shirt och keps. Vi gratulerar till alla vinnarna där. Nu ska vi dra igång den nya tävlingen alldeles strax. Alla ni som är mellan 0 och 12 år får alltså vara med. Och ni skickar in sådana här förtryckta kort. Det är enklast och billigast. De ser ut sådär. Kan inlandas på posten eller man köper bingolottobrickor. 4 och 13 per styck inklusive frimärke. Använder ni ett vanligt gammalt kort som ni har där hemma måste ni skriva adressen som ni såg i nederkanten här förhoppningsvis förut. Då måste ni alltså skriva den och sätta på ett frimärke. Första bokstaven i dagens rebus kommer nu. Pass på. Det ska bli 4 bokstäver som ska bilda ett ord så småningom.
R som är Rudolf. R som är Rudolf ska vara med. Jag glömde att säga det förresten att Åse därifrån Nygård, hon ska ju spela på dubbeljacken. Den är värd 1,8 miljoner om hon har lite tur så småningom i programmet. Sen har vi en massa extra vinster då eftersom det är påskafton. Ni känner till påskägg och bilar och massa fina resor och allt vad det är. Men nästa vecka är det viktigt också. Det är viktigt att ni skickar in efter dagens tävling här bonuschanserna. 9, 10, 11, 12. Minst en av varje i bonuschansen ska lägga ett kuvert och skicka till oss. Och adressen är den här. Bonuschansen Bingolotto 407-00 Göteborg. Senast onsdag nu i nästa vecka den andra. Så ni kommer med i dragningen nästa vecka. Och då ska vi låta ut 2 gånger mat för hela året. 5 gånger bensin, 10 000, 50 gånger 500 av den största veckotidningen. Och 100 gånger 100 konfekt och praliner. Det är nästa vecka på bonuschansen. Men nu är det dags att börja spela, va? Tycker ni inte det? Nu sätter vi igång. Nu gäller det ettans bingo. Och nu är det alltså på det viset att idag har vi ett extra samtal också efter varje. Så vi har alltså 3 lådor, 1 tavla och 1 påskägg. 5 stycken som ska komma fram här. Första numret gäller 100 kronor. Den lila brickan, ettans bingo. Bertil 6, nummer 6. Olof 64, 64. Ivar 30, 30. Gustav 56, 56. Niklas 45, 45. Och 07 18 110 07 ska ni ringa när ni får bingo. Gustav 58, 58. Gustav 51, 51. Ivar 19, 19. Ivar 25, 25. Ivar 20, 20. Bertil 10, 10. Bertil 3, nummer 3. Olof 63, 63. Niklas 32, 32. Olof 65, 65. Olof 71, 71. Bara 54, så är det klart. Bertil 5, nummer 5.
Gustav 53, 53. Själv skulle jag ha haft 54. Niklas 35, 35. Niklas 38, 38. Bingo! Där var det färdigt. 20 rop. Och jag hade en kvar här. Gick det, flickor, ingenting? Alla som har fått en rad nu på ettans bingo har vunnit 100 kronor. Gratulerar, kontanta pengar. Bara att hämta ut mot första sidan i vilken affär som helst som säljer bingolottobrickor. Hallå, hallå? Hallå. Vem är du? Stola Toivonen från Vargen. Från, sa du? Vargön. Vargön? Ja. Utanför Vänersborg? Ja. Välkommen. Tack. Välkommen. Vad har du tänkt dig för... Nu är det lite olika då. Vi har ju fem stycken, så vi börjar första avdelningen med ordet kvast som har med påsk att göra. Påskkärringarna med sin kvast. K-V-A-S eller T? Jag tar ju K. Du tar Kalle? Ja. Då ser vi vad det är. Det var en hemlig låda det. Aha. Och då väljer du en mellan 1 och 15. Vad ska du ta? 13. Nummer 13 här nere ska du ha. Vargön har ett pappersbruk, va? Ja. Alloys. Ja. Vad sa du? Vargön Alloys. Jajamensan. Mm. Har du någonting med det att göra? Nej. Nej, men du känner någon som jobbar där förstås. För det gör ja, det känner jag många. Jajamän. Mm. Nu kommer 13. Tack. Stegen direkt du. Nej. Stegen tog du. Oj då. Du har vunnit kaffe för ett helt år. Och du har ett Värmlandsäventyr. Oj då. Och sen har du andra stora chanser. I andra läget kan du vinna en resa för 3000 eller 10 000. Och du får gå vidare till tredje steget. Där kan du vinna tv, video och stereo. Eller bara en tv. Får du något av det får du gå vidare till fjärde steget. Där kan du vinna mat för 25 000. Eller kläder för 10 000. Och får du något av det där så får du gå vidare och vinna en Opel Vectra kombi för 183 000 nu. Nu gäller det. Ja. Vi börjar här nere. Ja. Kaffe och Värmlandsäventyr är redan klart. Ja. Är det någon som hjälper dig där? Ja, jag får se dig. Jag har ju en dotterdotter och min sambo är så. Ja, så ni vet vad ni ska ta nu då. Ni vill hjälpa så. Bertil eller Cesar? 3 000 resor i den ena och 10 i den andra. Cesar. 10 000 nu. Ja. 10 000. Mycket. Och då har du nästa steg. David, Erik eller Filip, en tv i den ena, tv, video och stereo i den andra och så en nit i den tredje. Vad ska du välja? Vad vill ni då? David, Erik eller Filip? Vi säger David. David. TV, video och stereo. Tack. Du tog rubbet där också. Nu kan du vinna mat för 25 000 eller kläder för 10 000. Gustav, Harald, Ivar eller Johan, så det är två nitar. Vad tar du? Harald. Det var en nit du. Vadå? Vadå? Det var det. Du får telefon. Jag fick en telefon då. Telefonkort, t-shirt, ryggsäck, handduk, miniräknare. Ja, TV, det var ju jättebra. TV, video, stereo, resa för 10 000, kaffe för ett helt år och ett Värmlandsäventyr. Ja, tack så mycket. Vi ska se vad du skulle tatt här. Det kan ju vara spännande att veta. Ja, det var mat 25 du. Ja, och vad bilarna är också. Det är många som kollade där hemma. Ja. Det var en. Och det var en också. De hade dem i mitten. Men du var ju jättebra ändå. Ja, det var ju bra timlön det. Glad påsk. Tack, detsamma. Det var bra timlön det, ja. Hej då. Hallå? Ja, hallå. Vem är du? Elspeth Wikström från Orsa. Välkommen ifrån Orsa. Tack. Denna underbara plats uppe i Dalarna. Orsa spelemän, du? Ja, ja. Vi är inte på grann med en av dem. Det gör du, ja. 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 Viktor, Adam, Sigurd eller Tage? Jag tar Sigurd. Sigurd. En hemlig låda du också. Ja. Vad väljer du? Nummer 6. Sexan här. Hänger vi en liten påskkärring på idag så är det dagen till ära. Har du firat någon påsk eller? Ja, sådär. Var du ute i skogen? Ja, alltså går ni ut i skogen på påsk där? Ja, ja. Det är skönt. Ja, det är härligt. Men det ska man göra nästan varje helg, antingen i påsk eller inte. Ja, det ska man. Nu kommer den. Hälsosam matlagning. Det är de där spännande, ser du. Specialkastruller och grytor.
Du kan koka vatten, koka utan vatten och steka utan fett. Och man behöver inte krydda. Och man sparar upp till 70% energi och får livstidsgaranti på de här. Ät hälsosamt, lev längre, står det här. Och de här kastrullerna, de är 5 stycken. De kostar 18 000 kronor, du. Ja, då blir nog mamma glad, för då tänder jag spela. Ja, men det är ju jättebra. Och så kommer det hem en kille eller tjej och visar hur det här går till alltid. Så att man inte gör något fel här, ser du. Aha. Och för att ni ska få något att laga har ni också ett presentkort på 5 000 kronor imorgon. Ja, det är inte illa. Tack. Gratulerar. Så jättemycket mycket. Tack ska du ha. Hej då. Hej då. Hallå? Ja, hallå. Vem är du? Jag heter Anna-Lena Holgersson. Från? Norrfjärden utanför Piteå. Jajamän, Norrbotten. Ja. Välkommen. Tack. Norrfjärden. Ja. Vad har du tänkt dig för bokstäver då? V, A eller T? A. A. En lyckotavla, du. En lyckotavla. Nej. För Norrfjärden. Och idag har vi så du Jan-Ingvar Stendahl. Jison kallar har han signatur från Allerum. Och här har vi en lurad nickel, en räv som anfallit en fågel när fågeln sticker. Så har vi rådjur vid dammen. Och här nere har vi tranor. Vilken väljer du, blå, grön eller röd? Den blåa. Den blåa. Räven vill du ha. Ska du ha 100 000 i postpresent då? Nej, tack. Tack. Då vänder vi. Ja, tack. En husvagn! En husvagn, Kabe! Ametist Geli! Är du intresserad av husvagnar? Ja, vi har haft en gång. Ja, den här husvagnen kostar 190 500 kronor. Oj! Nu får du sätta igång med husvagnen igen. Ja, tack. Gratulerar. Tack så hemskt. Hej då! Hej! Hej. Hallå? Ja, hallå. Vem är detta då? Det är Inger Ehrman. Från? Lund. Från Lund. Välkommen, ja, Inger. Ja, tack ska du ha. 4 flickor på raken har vi haft nu. Ja, vad trevligt ju. Visst. Ett V eller ett T? Vilket tar du? Ja, vi kan ta V. Viktor. Ja. Ett påskägg. Oj då. Ett påskägg. Nu är det lite extra spännande här borta, ser du. Ja, det förstår jag. Nu låter jag den här påskkärringen ligga här. Ja. Här har vi, förstår du, 3 stycken påskägg. Mm. Kyckling, höna eller tupp? Vilket ska du välja? Tupp. Ska du välja tuppen? Ja, det gör jag. Du tog, det var ingen tvekan i. Det var inget velande med någonting annat. Nej. Än tuppen. Och du förstår att nu är det så att du har vunnit en resa för 2 personer. Men om du kan tala om för mig, om du kan tala om för mig vad den resan ska hända, så får du ta med dig en person till. Lyssna nu på den här melodin som kommer här. Ska vi se om du kan lura ut vad den här ska vara. Det är ju påsk också nu. Ja. Du ska inte bry dig så mycket om att det är en ödö det här. Det finns nog säkert lite sådär, men en påsk är det ju, och så är nu ska du till. Vad tror du ska hända? Vad tror påsken. Du? Påsken. Till påsken? Ja. Tror du det? Vi ska se om det kan vara rätt. Resa till påsken! Va? Ja, vad trevligt. En resa till påsken för 3 personer eftersom du klurar ut det så fint. Ja, jag var jättefint. Gratulerar. Ja, tack ska du ha. Hej då. Hej, hej. Hej då. Hallå? Ja, hallå, hallå. Vem är du? Jag heter Mats Ek. Mats Ek. Ja. Välkommen, ringer ifrån? Hässelby. Ifrån Hässelby som ligger i norr om centrum i Sörmland. Ja. Välkommen. Tackar, tackar. Mats Ek, finns det ju en berömdhet som heter? Ja, en dansare. Det är inte du det? Nej. Men du tycker om att dansa? Nej, det är inte min starka sida. Inte ett dugg, nej. Mats Ek är ju en av våra stora ballettdansörer. Mm. Vad ska du välja för, nu är det ingen varken låda eller annat, utan en hemlig låda trä, ja. Vad tar du från? Det är min dotter som har vunnit, så hon har tagit nummer 5. Nummer 5, vad heter dottern? Carolina. Och är hur gammal? 11 år. 11 år, då spelar pappa och dottern tillsammans här. Mm. Vad har ni gjort för någonting idag? Jag har varit ute och promenera. Har Carolina varit påskkärring? Nej, det har hon inte varit. Nej, det kanske inte är så där inne i de större städerna sådär, va?
Ja, jag vet inte. Jag har inte haft några här i år, nej. Det har inte varit någon uppvaktat det här med godis och sådär? Nej. De brukar ju komma för att tigga lite godis ibland. Precis. Nu kommer femman. Mm. Möbler. Hoppas du har stor plats. Du har vunnit den här bäddbara hörnsoffan, du. Tackar, tackar. Det är samma som vi sitter i där borta, den är likadan. Och dessutom så du ser hur fint man ligger där. Dessutom får du det fina soffbordet, det är likadant som vi har där borta. Oj, och sammanlagda värdet är värt drygt 18 000. Det finns 40 möbelhus från Anderslöv i söder till Kalix i norr. Tackar, tackar. Gratulerar. Hej då! Hej, hej. Hej. Kerstin är från Malmköping. Nu ska Kerstin välja låda här. Tre. Nummer tre. Nummer tre. Ska vi se vad du kan få för någonting här nu. Ska vi kan titta på tvn framför dig där. Du har vunnit däck. Åh, så nöjd hon ser ut. Va? Fyra sådana här kompletta hjul är det minst du. De är fantastiska ser du. Man kör så billigt på dem också. För det finns nästan inget motstånd. Så det drar ingen energi alls när man ger sig iväg. Och du behöver faktiskt inte köra bil i alla lägen heller. Du har dessutom, förutom de här fina kompletta hjulen, vunnit en resa för två till Paris. Till Paris. Oj, grattis. Gratulerar. Grattis, grattis. Nu gäller det första tusenlappen. Det första sidan ni ska titta på, det här kan ni vinna. Ja, nu är det 1 000 kronor smycken att vinna på påsketider stundar. I de över 100 butikerna från Luleå i norr till Trelleborg i söder så hittar du påskpresenterna för alla åldrar. Och har du riktig tur så kan du dyka upp en riktig påskkäring. Jag önskar nu någon glad påsk med ett smycke i ett vackert påskägg. 1 000 kronor guld, silver eller annat vackert. Grattis! Fyra sista siffrorna som vanligt. Guld eller silver eller något annat fint för 1 000 kronor vinner man. Ett presentkort så väljer man som man vill sedan. Om man har de fyra sista siffrorna oavsett serienummer. Här kommer första. Lottnumret ska sluta på 0661 eller 1247 eller 4970, just det ja, eller 5522 eller 1188. Där har ni de fem fyrsiffriga slutnumren som vinner 1 000 kronor guld eller silver. Och ska ni skicka in första sidan till Göteborg så får ni presentkortet så småningom där. Kanske inte till påsk, men det går ju att köpa guld och silver efter påsken också. Eftersom det är påskafton idag så är det svårt att hinna med det. Men guld har vi mer utav, nämligen guldchansen. Nu går vi till guldchansen. Kyckling först, ja. Vi ska låta ut lite extra idag, alldeles riktigt. Vi ska se här vad det står om det. Vi ska ha ett fyrsiffrigt lottnummer till. Eftersom det är påsk ska vi låta ut 200 kronors presentkort på kyckling. Som ni kan hämta när ni så känner för det. Här kommer ett fyrsiffrigt sådant nummer. Ska sluta på 804. 0804. Alla som har ett lottnummer som slutar på de fyra siffrorna vinner alltså kyckling för 200 kronor. Ska ni också skicka in till oss här. Nu kommer guldchansen. Och nu ska vi se. Hoppas att vederbörande är hemma som jag drar nu. Här har vi den. Man måste vara hemma här nu för att ha chansen. Hallå? Hallå? Ja. Tittar du på tv? Ja visst. Vad tittar du på? Bingolotto folk. Det är bra det. Berätta nu för mig vad du heter. Jag heter Luis Eduardo Tom Diaz. Luis Eduardo Tom Diaz. Ja. Fantastiskt härligt. Ja just det. Är det från Sydamerika eller Mellanamerika? Ja, jag kommer från Sydamerika. Från Sydamerika ja. Peru. Peru. Ja visst. Välkommen, du har vunnit guldchansen nu. Ja, tack så hemskt mycket. Men du har bott länge i Sverige. Va? Du har bott länge i Sverige. Ja, ganska länge då. Hur många år? Ungefär 6 år. Då. Ungefär 6 år, ja. Inte jo. Så länge som du faktiskt. Nej, inte så länge som jag det. Ja, visst. Nu har du bor i Stockholm. Jo, visst. Ja. 10 000, 20 000 eller 30 000 där uppe. Och så har du 9 olika luckor här som vi ska öppna. 2 utav dem. Och det som står på baksidan får du behålla. Och bakom en står det guldchansen och får du alltihop. Vad tar du för nummer först? Mellan 1 och 9.
Jag tar 6. 6 tar du. Du har vunnit en gasolgrill. Och vad tar du med? Ja. Vad ska du säga? Du ska säga ett nummer till. Ja, ah, ja, okej. Jag tar 3. 3. 3. 2000 kronor. Och så har du nu då 10, 20 eller 30 000 där uppe. Det blir din vinst. Vad tar du? A, B eller C? B. Bertil? Ja. 10 000. Då har du vunnit 12 000 kronor plus en gasolgrill. Ja. Gratulerar. Ja, tack så mycket. Hej med dig. Ja. Hej på dig. Hej då. Då ska vi gå härifrån guldchansen och allt vad det är för någonting till underbart härlig musik. Kommer ni ihåg Monica Zetterlund när hon sjöng den här? Nu blir det ingen sång, men det blir desto finare musik. Sakta vi går genom stan. Så mycket. Fick det härlig steppdans också. Det gick säkert hem där hemma också. Från Minerva, Daniel och Therese som är på, går på Balettakademin här i Göteborg. Nu kommer andra bokstaven i bingobärarebusen. Vi har fått en tidigare. Här kommer den andra. Och det är lok 1 som kommer med ett A som är Adam. A som är Adam. Nu har ni två bokstäver. Och nu ska vi spela. Jag ska bara säga det att Kerstin som sitter bredvid mig här som vann däck eller hjul för en stund sedan här. Hon sa att jag ville ju haft toalettpapper. Va? Man var ju ute i Paris också. Nu spelar vi den gula brickan. En rad, 100 kronor. Första numret kommer nu. Bertil 5, nummer 5. Niklas 33, 33. Bertil 11, 1, 1. Bertil 10,
1-0. Niklas 34, 3-4. Bertil 14, 1-4. Niklas 36, 3-6. Bara Bertil och Niklas hittills. Och Bertil igen, 12, 1-2. Gustav 56, 5-6. Niklas 41, 4-1. Olof 73, 7-3. Niklas 45, 4-5. Ivar 20, 2-0. Gustav 58, 5-8. Niklas 43, 4-3. Berra är med och hjälper till, ja. Olof 71, 7-1. Och Lotta är också med. Bertil 15, 1-5. Bertil 9, nummer 9. Niklas 37, 3-7. Niklas 32, 3-2. Bertil 3, nummer 3. Det är många Bertil och många Niklas, men det är alltså bara vågräta rader som räknas om ni inte har spelat detta förut. Olof 64, 6-4. Olof 68, 6-8. Ivar 27, 2-7. Bingo! Nu var det bingo lite varstans, ja. 100 kronor. 24 rop, det tror jag är det högsta antalet vi kan ha faktiskt i nummer. 24 rop dröjde det. 100 kronor, grattis. Hallå? Ja, hallå? Vem är du? Jag heter Harriet Holmqvist. Harriet Holmqvist? Ifrån Jönköping. Välkommen. Tack. Då tar vi en liten påskkärring, du. Och nu har vi bytt ut ordet kvast mot häxor. Det passar ju också när det är påsk, du.
Jaha. Nu ska du välja mellan Harald, Ärlig, Xerxes, Olof eller Rudolf. Jag tror jag tar R. R. Ett påskägg. Oj då. Tog du på direkten. Har du fått några påskägg idag? Nej, det var dåligt med det. Har det varit dåligt med det, ja. Ja. Nu har du alltså påskägg här och nu har vi kyckling och höna kvar. Vilket ska du välja? Jag tror jag tar höna. Du tar hönan? Ja. Nu är det hönan här, ser du. Och nu gäller det precis samma sak för dig. Nu ska du titta på den här. Det är ju så här att hönan är ju en... Ja, jag ska inte säga mer, utan lyssna på musiken först här. Just det, ja. Känner du igen den? Ja, kycklingfolka. Det trodde du, ja. Det var det ja, inte. Det har ju lite med fåglar att göra i för sig, så du är ju rätt på det viset. Fågeldansen, vet du. Fågeldansen, ja. Visst. Och hönan är ju inte en form av fågel. Och nu har du vunnit en resa, förstår du, för två personer till ett ställe här. Men du kan lista ut med hjälp på den här låten och på vad jag säger nu, så ska du se vart du får åka. Det finns ju olika storlekar på fåglar. Vi söker världens största fågel. Världens största fågel. Vet du vilken det är? Det är inte så jättemärkvärdigt som du ska inte tänka på långt bort här, utan vi har dem faktiskt i Sverige också nu. Stark. Stark har vi, ja, men det finns ännu större, vet du. De här jättestora. Va? Oj, oj, oj. De här som vi importerat som finns nu lite varstans. Strutsar. Strutsen, ja, det är världens största fågel. Jaha. Och de lägger såna här stora ägg. Vilket land tror du de flesta strutsarna finns? Australien. Ja, det finns det också, men det finns det på lite närmare håll, tror alltså du. I Afrika finns det strutsar. I Afrika. Och väldigt långt ner i Afrika. Vilket land tror du då? Sydafrika. Ja! Du har vunnit en resa för att du kunde detta. Oj då. För tre personer till Sydafrika. Fantastiskt. Ja visst. Gratulerar. Tack så mycket. Ha det så bra på resan. Tack så mycket. Ja. Hej då, glad påsk. Glad påsk. Tack, tack. Hej. Jag lägger äggen här, det ser snyggt ut. Hallå, hallå. Hallå. Vem är du? Ragnar Gangstad. Var ringer du från? Västerås. Från Västerås, men kommer ni från Norge någonstans, va? Jajamän. Ragnar Gangstad, varifrån? Ja. Varifrån kommer du? Jag kommer ifrån Borge, ja. Ja, det förstår jag, men var det är? Uppe vid Trondheim. Högt upp i Trondheim? Ja, det är inte så högt. Ja, men skapligt högt, va? Ja, lagom. Ja, inte ja. Från Levanger, va? Ja, inte så långt ifrån det, du. Nej, där har jag varit en gång. Det var min första landskamp i handbollen, nämnde jag i Levanger. 1964. Oj. Herregud, vad tiden går. Ja, gud. Vad ska du, nu ska du välja här. H, E, X eller O? Ja, X. X, som är Xerxes. En hemlig låda. Vilken tar du? Nummer 14. Nummer 14 kommer här till dig, ser du. Och nu bodde du alltså i Västerås? Här, ja. Jamen. Och det har du gjort länge? Ja, i 30 år. Mm. Firar man påsken i Norge på samma sätt som i Sverige med påskkärringar och sånt där, eller? Ja, ungefär. Ungefär. Likadant. Nu kommer 14. Tackar. Hushållspapper. Va? Ja, det blir bra. Ja, visst. 1000 rullar toalett och hushållspapper. Och dessutom får du 10 såna här små fina mjukislam som är här, du. Ja, vad gulligt. Och då ska du också ha en resa, förstår du. Med tanke på att du såg lammen här, så ska du åka till Lambi Beach i Grekland. Det låter väl mjukt och fint. Ja. Ja. Hur bor du där i Västerås, du? Lägenhet. I lägenhet? Ja. Hur många bor du på samma svallag, så att säga? Två. Vi är bara två. Ni är två? Mm. Känner du grannen? Ja. Gå in till honom eller henne och säg att de har vunnit 1000 rullar toalettpapper också då. Tackar, det ska jag göra. Gratulerar. Tack så mycket. Hej då. Hej. Hej. Hallå? Ja, hallå. Vem är du då? Kerstin Söderman. Från? Sundsvall. Välkommen. Tackar. Från Sundsvall. Och du har nu att välja på H, E och O. O. Olof? Ja. Hemlig låda. Och då väljer du? Ettan. Nummer ett här uppe. Hur har väder och vind varit i Sundsvall idag? Ja, det var det ganska bra. Ja, lite småkyligt ändå. Blåser. Ja, oja. Blåser det mycket? Ja, på eftermiddagen. Ja, det har du gjort här också. Är du beredd?
Jajamän. Kyckling. Oj. Ja. 25 kilo färsk kyckling har du vunnit. Jaha. Du gillar kyckling, va? Jaha, då så det. Ja, det är ju lite smalmat i alla fall, tror jag. Ja, och så sex sådana här specialdesignade tallrikar, ser du det? Jaha. Har du också vunnit. Dessutom har du vunnit en resa till ställe där man äter väldigt mycket kyckling. Det finns smaker av allting. Ingefära, citrongräs, lime och het piri piri. Vad tror du har vunnit för resa till? Ja, det vet jag inte. Två personer till Thailand. Thailand? Gratulerar. Åh, tackar så mycket. Grattis. Tack. Hej då. Hej. Hej. Hallå? Ja, hallå. Vem är du då? Theresia Söderholtz från Linköping. Från Linköping i Östergötland. Ja. Harald eller ärlig? Ärlig. Ärlig. En lyckotavla du. Ja. En lyckotavla. Oj. Och då har det här fina rådjursmotivet här. Det är alltså signaturen Jison som Ola har signerat de här borta. Och så har du de här fina tranerna här nere. Vilken väljer du, grön eller röd? Jag tar den gröna. Du vill ha rådjuren nu? Ja. Ja. Har du firat någon påsk idag? Ja, då har vi ätit gott. Det har ni, ja. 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 Hur är det med påskeldar i Linköping? Finns det? Det gör det inte, va? Nej. Nej. Ja, det har vi ju här på västkusten, vet du. Men jag tror vi är ganska ensamma om det. Ja. Det är väl Valborgsbrasen ni har? Ja, det stämmer. Mm. Ska du ha 100 000? Nej. Va? Jag tar tavlan. Ser du det? Ja. Det kommer tavlan. Ja. En Opel Sintra GLS. Oj, oj. Och det är den här nya bilen som vi hade premiär förra veckan. Newport blå, extra utrustad, värde 238 800 kronor. Oj, oj. Och du är mycket välkommen hit och hämta dem nästa vecka. Ja, tack snälla du. Och det vill jag gärna säga att den som vann den förra lådan också, att du ska hämta din husvagn också nästa vecka här, så att bägge två ska hit. Grattis och välkommen. Tack. Hej då. Hej. Hallå? Hallå. Vem är detta? Aula Kortesjärvi. Aula Kottisjärvi. Ja, Ulricehamn. Ulricehamn i Västergötland. Ja. Välkommen. Ulricehamn. Hur länge har du bott i Ulricehamn? Ja, någonting på 20 år snart. Ja. Kommer du ihåg vad den staden hette förut? Ja, Ulrika. Ja, kanske den gjorde med Bogesund. Bogesund också, ja. Ja, visst. Mm. Nu har du ju en låda. Vad tar du? Och vilken det var kvar? 2, 4, 7, 8, 9, 10, 11, 12 och 5. Sjuan? Ja. Ja, visst. Då ska vi se här, ser du. Ulricehamn, för den som inte vet, det ligger, vad ska vi säga, mellan Borås och Jönköping. Ja, visst. Mm. Då kommer sjuan. Tack. Konfekt och praliner. Oj. Lite godis här. Oj, oj, oj. Lyssna på musiken. Jaha. Kilo utav den där klassiska blandningen. Du hörde vad det var för typ av musik, va? Ja, det är Twist. Det var Twist, ja. Jajamän. Och den dansar man ju där i landet långt över det, så du måste ju dit och kolla om de gör det fortsättningsvis också. Förutom den här 15 kilo klassiska blandningen så vinner du en resa för två till New York i Amerika. Oj. Gratulerar. Tack så mycket. Hej med dig, Ola. Hej, hej. Hej, hej. Och nu är det Viola ifrån Säffle. Vad ska vi ta för nummer, Viola? Nummer 4. Nummer 4 ska vi ta. Då har vi den här. Postkärringarna börjar att flyga runt här nu, så det nästan är fullt. Kan du titta på tvn där framför dig? Ja, nu kommer den. Ja, tack. Vi ska ut på en resa. Och det vet vi inte vart du ska, för det resehjulet det handlar om. Här har vi resehjulet, ser du. Tycker du om att resa? Ja. Du gillar att resa? Ja. Nu ska vi ha lång resa, va? Ja, tack gärna. Jamen, då slår vi. Lång solig resa. Till Säffle. Till Barcelona. Ja, två personer till denna underbara världsstad Barcelona. Gratulerar. Tack så mycket. Gratulerar.
Och då hoppar vi direkt till 1 000 kronor, första sidan. Det här kan man vinna. Mat, mat, mat. Och nu ska ni få träffa en riktig drömkedja. Hörnspecialisten Bertil Bebben Johansson. Högerytten Bengt Fölet Bernsson. Storliraren Ralf Edström. Och Guy Stordeman Carl Alfred Jakobsson. Och så Tove Nilsson förstås. Och så framtiden stirar ihop med gamlingarna med kassar med mat. På väg till kocken Torbjörn, som också ska bjuda småttingarna så småningom. Men här först, falukorv till de gamla fina lirarna. Mm. Då ska vi se då vem som vinner 1 000 kronor mat. De 4 sista siffrorna, 5 sådana nummer kommer här. Här kommer första. Ska sluta på 7654. Andra. 0309. Tredje. 3242. Fjärde. 4605. Och femte och sista. 5421. Något av de 4 sista siffrorna i ert lottnummer betyder att ni har vunnit 1 000 kronor mat. Skicka in första sidan till Göteborg. Adressen står på baksidan av första sidan. Alldeles strax ska vi avsluta den här första delen. Sen blir information i form av nyheter, väder och annat ifrån Stockholm. Och fram tills dess att man lägger sig i det från Stockholm så kommer en underbart härlig Frank Sinatra-låt. Strangers in the Night. Bingolotto presenteras av Statoil och Lövbergs Lila. Bingolotto presenteras av Lövbergs Lila och Statoil. Mycket, mycket välkomna till påskaftonens Bingolottos andra avdelning. Andra avdelning som vi alltid börjar med dubbeljacken. Dubbeljacken med chans på 1,8 miljoner idag. Här står nämligen Åse Lundqvist från Nygård tillsammans med Stig, hennes man. Välkomna nu. Tack. Och nu gäller alltså 1,8 miljoner. Men det kan bli 1 miljon, det kan bli en halv, det kan bli 300 000. Först ska jag bara ta Stig på bar gärning här du. Stig står det här i postogrammet. Du som aldrig vill loket se. Nu får du allt dig ge. Åse köpte ju turens lott. Hoppas ni nu drar full pott. Det är ju inte utan att man vill le när ni nu ändå hos loket är. Anna, Niklas, Lotta och Gunnar. Och Rutger. Jag har inget emot att se det, men spela gör jag inte, säger Stig. Varsågod. Tryck igång. Har du stannat? Nej. Stanna. 1,8 miljoner, det är alltså jackpotten värd.
Och sen är det de där gröna, det är 100 000. De ska vi ju helst inte ha råd. Men det är ju fina pengar det också. Ja. De ljusblåa är 300 000. Och de gula är 1 miljon. Och de röda är 500 000. Det ser väl hyggligt ut. 500 000. Ja, det var väl kul. Gratulerar. 500 000. Vi har intalat oss och räknat med 100 000, ja, hela tiden. Nu lovar Stig att han ska börja spela också. Nu ser han att det gick att vinna på det. Vänta lite här, Stig. Nu ska vi se vem som får komma nästa vecka, förstår ni, och spela på det här ljudet. Men genom att de nu fick 500 000, så ökar jackpotten med 500 000. Nu är den 2 300 000 nästa vecka. Och även publikjackpotten är värd det. Det är den vi ska spela ut i sista programmet i sommaren. Vem får komma nästa vecka med chans på 2,3 miljoner? Jo, har du serienummer 1162 och lottnummer 36993. Den är såld i Åtvidaberg i Östergötland, så är du välkommen hit nästa vecka och spela till där kanske 2,3 miljoner. Lycka till med det. Hör av dig så fort du kan redan imorgon, är du snäll förresten. Nu ska vi lotta ut 4 ordinarie bilar. Nu kommer bilutlottning här, förstår ni. Och först ska vi börja nu med... ja, det är 4 likadana. Saab 900 jubileumsbil. En Bessie blåa, 176 400 kostar de, 5 dörrar extra utrustade. Och här kommer då de som vinner bilarna. Serienummer 1128, lottnummer 47 755 såld i Norrköping. Serienummer 1130, lottnummer 28 354 såld i Jönköping. Serienummer 1172, lottnummer 14 013 såld i Umeå. Och slutligen serienummer 1179, lottnummer 46 369 såld i Vässigebro. I Vässigebro, grattis. Och ni som vinner bilar ringer oss så fort ni kan redan på måndag också. Så vi får klart för oss, eller ni får klart för hur det går till när ni kommer hit och hämtar era grejer nästa vecka. Och att vi säljer så mycket lotter beror naturligtvis oerhört mycket på alla föreningar. Nu har föreningarna en extra chans, det gäller föreningsdraget. Föreningsdraget. Vilka utav alla föreningar ska vinna 25 000 här då? För att göra lite spännande börjar vi med landskapet. Jo, den föreningen finns i landskapet. Närke, Närke. Och föreningens namn? Orienteringsklubben Alferna i Örebro. Gratulerar. 10 000 kronor. Det är 4 föreningar som ska vinna 10 000. Och de kommer ifrån följande landskap. Västerbotten, Jämtland, Norrbotten och Blekinge. Högt upp i Sverige den här gången och så allra längst ner i Blekinge. Och föreningarna är följande. I Västerbotten, Umedalens IF i Umeå. I Jämtland, BK Ösön i Östersund. I Norrbotten, Ersnäs idrottsförening. Och i Blekinge, Rainbow Riders MC-klubb i Karlshamn. 10 000 kronor. Och förutom pengar får ni också ett diplom att sätta på väggen någonstans där ni har plats till det. Vi har Tony Erikssons fina orkester idag förstärkt med hela operaensemblen nästan ifrån Göteborg på violin. Och så har vi en tjej från symfonikerna på cello. Kan det bli bättre? Och nu ska ni lyssna noga, för nu kommer En månskenspromenad. Thank you.
Underbar härlig musik. Jag hade hoppats att Bingobärra skulle kommit på en månskenspromenad också. Men de kommer så småningom i nästa låt. Jag vet inte många som längtar efter det. Jag ska också säga att vi har inte öppet på måndag. Jag sa att vi ska höra av er på måndag. Ni som vinner stora vinster på tisdag. Första dagen efter helgen alltså. På tisdag får ni höra av er på telefon. Ni som vinner rejäla vinster här. Jaha, vi ska ta en bokstav nu i Bingobärra-rebusen. Den tredje bokstaven. Ett F som i Fredrik. F som i Fredrik ska vara med också i Bingobärra Rebusen. Nu har ni tre bokstäver. Kommer en till som ska vara med i det här ordet på fyra bokstäver. Nu gäller det treans bingo. Nämligen den röda brickan. En rad. Sen ska vi ha två och tre rader i nästa del. Men nu kommer en rad 100 kronor. Första numret. Olof 61. 61. Gustav 46 46. Olof 72 72. Påskkärringarna bjuder på lite godis. Ivar 16 16. Ivar 28, 28. Ivar 18, 18. Gustav 48, 48. Bertil 2, nummer 2. Bertil 3, nummer 3. Gustav 58, 58. Ivar 17, 17. Bertil 1, nummer 1. Bertil 9, nummer 9. Olof 64, 64. Gustav 60, 60. Niklas, första Niklas, 37, 37. Niklas 33, 33. Olof 68, 68. Niklas 36, 36. Niklas 38, 38. Bingo!
Det var det bingo, 20 rop, 100 kronor. Alla som har fått det har alltså vunnit 100 kronor. Men ni har alltså chansen att få två och tre rader. Ni som inte har fått 100 kronor ännu på en rad. Men det kommer stora möjligheter så småningom. Innan vi tar de här första samtalen nu. Innan vi tar samtalen på denna ska vi faktiskt lotta ut lyckonummer också. Vi ska ta lyckonummerna emellan medan vi samlar på samtal. Det var ju så att Niklas kom väldigt sent här. Inom kök och tvätt, radio, tv, data, telefoni. Och du väljer det minst hos någon av de två stora butikskedjorna. Den ena kedjan omfattar 17 butiker från Malmö till Karlstad. Och den andra 23 butiker från Norrköping till Luleå. Och vinner du nu så bjuder du dig till närmaste butik och väljer för 2500 kronor i det stora sortimentet. Grattis! För att vi pratade med på varandra lite grann i början. Men alltså 2500 radio, tv och vitvaror som man kan vinna. Och två stycken fyrsiffriga slutnummer är det handlar om. Här kommer första. Har ni detta, har ni vunnit det jag sa? 2423. Och andra? 8142. Har ni nått av de två fyrsiffriga slutnumren har ni vunnit 2500 kronor. Och första sidan skickas till Göteborg. Hallå, hallå! Ja, hallå. Vem är du? Gunilla Johansson ifrån Vargön. Vad sa du, från Vargön? Ifrån Vargön, ja. Du också? Ja. Nu har ni lagt beslag på hela telefonsystemet i år. Ja, vi... Eller idag menar jag. Det var en av tiderna att vi kom med, ja. Ja, för det är inte så ofta. Nu har vi våren här istället, för det är ju faktiskt så att när påsken kommer våren, hoppas vi. Viktor, Åke, Rickard, Erik eller Niklas? Erik. Erik. Ett påskägg tog du direkt, du. Ja, det var tur. Det är tredje påskägget här. Och det är alltså kycklingägget högst upp där. Och det är samma sak här nu. Att med hjälp av den här musiken ska du nu kunna lista ut vad det här är. Och titta också på våra två dansare här nu. Varsågoda. Det var inte så lätt att säga rakt upp och ner, va? Nej, det var jättesvårt. En resa har du vunnit för två. Kan du det här nu så vinner du för tre. Det här låten, känner du igen den? Nej, tyvärr. Den heter Eastern Parade. Påskparaden. Ja. Och den var oerhört bekant genom en dansfilm. Och de där två som dansade här skulle föreställa Fred Astaire. Och det var Ginny Rogers, va? Ja, då är det Amerika. Tror du det var med? Var brukar man spela in de där filmerna någonstans? Hollywood. Ja! Du har vunnit en resa med två till Hollywood för tre personer. Oj, oj, oj. För tre personer till Hollywood. Ja. Gratulerar. Tackar så hemskt mycket. Hej med dig. Tack så hej då. Mycket. Hej. Ni får ju säga vilka fruktansvärt duktiga tävlande vi har. De tar det rakt upp och ner. Både Påskön och Hollywood och Sydafrika rätt av bara. Hallå? Ja, hallå. Vem är du? Ja, det var Einar Olsson från Rosersberg. Einar Olsson? Från Rosersberg, men det är Mikael Olsson, min son, som har vunnit. Jaha. Och vi spelar uppe i Järvsö är vi nu. I Järvsö är ni? Ja. Jaha, denna underbara plats du. Ja. Varsågod och väl, V, O, R eller N? Ska höra vilken han ska ha. Vilken? V. Viktor. Ja. Hur gammal är Mikael? Han är 18 snart. Han är 18. Jag tror han var 3 eller något. Nej, jag tror inte att prata själv. Här har vi. En hemlig låda har ni vunnit. Och vad ska ni välja då för nummer? 2, 8, 9, 10, 11, 12 eller 15? 15. 15. Rosersberg som ni kommer ifrån, var ligger det? Ja, några kilometer söder om Arlanda. Just det, ja. I Stockholm. Ja. Jamen. Nu kommer 15 här då. TV och video. Ja. Nu ska vi se. En 29-tummare TV med allra senaste tekniken. Superskarp och flimmer för bil. Ja, det blir bra. Och till den får han också en matchande TV-möbel som han någonstans att stå på. Ja. Och tillsammans är det värt 15 000, men då får ni dessutom en video. Ja. Video, TV och möbel. Ja. Grattis. Mm. Hej då. Tack, hej då. Hej. Hallå? Hallå, ja. Vem är du? Jag heter Göran. Från?
Jag bor i Älvängen. I Älvängen? Ja. Välkommen Älvängen. Tack. Ligger väl i Västergötland det va? Ja, lite norr om Göteborg. Ja. Jajamän. Mot Trollhättan. Ja, mitt emellan Göteborg och Trollhättan. Jajamän. Jaha du, vad ska du ha för Å, R eller N? Vi tar Å. Åke. Hemlig låda. Ja. Och då väljer du? Ja, vi tar tvåan. Nummer två. Jobbar du i Göteborg eller? Ja. Det brukar vara så när man bor i Älvängen. Ja, är då du dessutom att du är utflyttad från Göteborg? Nej, jag är född där uppe. Du är född där uppe. Nu kommer tvåan. Ja. Kläder. Okej. Ja. Behöver man alltid. Här ska du se. Kläder för 15 000 kronor. Gunde Svan är med här också. Det är inte fångarna på fortet, detta är kläder. Mode för hela familjen och kläder för alla åldrar, ja. Det finns 100 butiker från Trelleborg i söder till Kiruna i norr. Och Göteborg finns det naturligtvis. Tack, ja. Grattis. Tack. Hej då. Hej. Hallå? Hallå, ja. Vem är du? Jag heter Anette Engström. Från? Från Sköndal. Sköndal? Mm. Stockholmstrakten? Det är Stockholm, ja. Söder, norr? Söder. Sörmland? Ja. Jag har ju inga landskapsblommor ändå, spelar ingen roll, tar jag postkärring ändå. Har du varit utklädd till postkärring idag? Nej, det har jag inte varit. Vi har varit på postmiddag. Du har varit på postmiddag? Mm. Vad fick ni? Ja, vi fick en köttgryta som var jättegod utav min pappas fru. Ja. Där har vi varit och tillbringat påsken med min lilla syster och hennes familj med. Se det du. Mm. Och nu sitter de och hör att du har kommit fram. Nu ja, kommer över telefon och varmt sen. R eller N? Vi provar med Rickard. Rickard. En hemlig låda du. Ja. 8, 9, 10, 11 eller 12? Vi tar 8. 8 tar du. Då ska vi kunna kolla här vad det kan vara för någonting. Här kommer den. Ja, tack. Smycken och klockor. Oj, det var bra. Ska vi se vad du har vunnit för du. Ikväll kolas ju Fröken Sverige 1997 direkt sänds efter oss här. Det känner du till? Ja. Vinnarna kommer då att få Fröken Sveriges smycket som är ett halsband i 18 karat guld med ett diamantbestrött hjärta, så det här. Och totalt har smycket 71 diamanter på tillsammans 0,84 karat. Och förutom Fröken Sverige som får hon den enda i hela Sverige. Men det finns en till som kommer att ha ett sånt nästa från och med nu. Och det är du. Jättefint. Du har vunnit ett Fröken Sverige smycke värt 25 000 kronor. Herregud. Gratulerar. Tack ska du ha. Tack ska du ha. Hej. Hej. Hej hej. Hallå. Hej. Vem är du? Per Dahlensjö, Landeryd. Landeryd, Småland. Ja. Ja. Välkommen Per. Tackar. Och du har lite tur du. Ja. Det har du följt med och sett. Det är bara Niklas kvar här. Ja, då tar vi en. En lyckotavla. Tackar. Jaha. Landeryd, var ligger det i förhållande till en stor stad? Det ligger ungefär 6 mil norr om Halmstad. Om Halmstad. Ja. Men det ligger i Småland va? Ja, det ligger precis i gränsen mellan... Ja, du ska inåt landet lite där då. Ja. Du har den röda trantavlan här. De fina tranerna. Ska du ha 100 000? Nej. Det ska du inte. Då ska vi se. En båt! Hur bor du? Ja... Jag har ju några mil till kusten, men det är ju inte fel. Titta på båten här. Du har alltså vunnit en båt Ryds 550 DC heter den. Ja. Och jag läser innan till det här. Det är en öppen dagkryssare med övernattningsmöjlighet. Och den är värd 175 000 kronor. Ja, det är inte fel. Men du har ju inte så långt ute, i alla fall till Halmstad, ute i havet då. Där. Nej då. Gratulerar. Tack så mycket. Hej då. Hej. Hej. Nu är det Siv. Sivan ifrån Eskilstuna. Ja. 11. Nummer 11. Nummer 11 ska Siv ha. Nu ska vi se här då. Och du kollar framför dig på tv nu. Här kommer 11:an. Hästen! Hästen! Där tog du hästen nu. Och du får den här fina boken Stjärntravare. Så ska vi titta hur det gick nu i onsdags då Fredrik Homersjö från Grillby var där och skulle vinna hur mycket pengar som helst. Hoking hette hästen Hans-Ove Sundberg. Han satt fast väldigt länge och fick gå runt alla och kommer längst ut här. Men han är så långt efter så han syns inte ens i bild. Han kommer längst ut där. Och det hjälpte inte. Han blev för instängd i sitt upp. Och det betyder att han fick 10 000 kronor, Fredrik. Och potten är därmed uppe nu, förstår du, i
Ska vi se vad potten. 170 000 kronor är den där den här gången om din häst vinner. Och din häst är den här. Som kom. Nej, det är ju inte hästen, det var ju Siv. Här kommer hästen. Västerbo Extrem. Nu rör den sig också. Titta vilken tur du hade som fick en häst som kunde gå. Västerbo Extrem. Och vinner den hästen som körs ut av Örjan Kihlström, tränas ut av Roger Wahlman på onsdag, har startnummer 5, så vinner du 170 000 kronor. Du och jag ses på Solvalla på onsdag, du. Välkommen. Tack. Se vetskan du. Helt bra. Jag har sagt det många gånger ikväll, men jag säger det en gång till. Nu får ni en fantastisk melodi. En fantastisk melodi. Only Love. Mycket, mycket välkomna tillbaka då till den sista delen den här påskaftonens bingolotto. Och nästa vecka kör vi igen, det vet ni, då är påsken ju slut. Och efter oss här nu så kommer Fröken Sverige 1997 direkt från Cirkus, tror jag det är, från Stockholm. Finns mycket att se fram emot i TV4 ikväll. Nu ska ni se fram emot den först sista bokstaven i bingobärarebusen, den kommer här. Bingobärarebusens sista bokstav kommer med ett flygplan. Y som är Yngve, Y som är Yngve. Och nu ska ni alltså få ihop ett ord här. Och det ska då bilda det här som ni ska skicka in. Och då skickar ni in ett sånt där förtryckt brevkort. Det är alltid bäst, inklusive frimärk och allt annat. Så kostar det inte mer än 4:13 tror jag det var. Och adressen står där nere. Om ni skickar in ett vanligt frikort så kan ni skriva den och sätta på ett frimärke. Alla barn mellan 0 och 12 år skyndar att skicka in. Och imorgon kan ni se dragningslistan 11:20 vilka som vunnit vinster idag. Nu ska vi lotta ut jorden runt resor. Ni känner väl till det här jorden runt resan som ska gå med bingolotto flygplan, chartrat sånt över hela världen till en massa olika länder. Det är bara lite småbitar. Alla världsdelar ska vi besöka och det blir bara bingolotto vinnare som ska vara det. För att få åka med på den resan ska man ha en serie som slutar på en nolla med lottnummer 14225 och där är det 6 stycken. Skogal, Falkenberg, Själevad, Vänersborg, Färjeland och Halmstad har vunnit resa för 2 personer. Vi fortsätter. För att åka med ska ni ha ett serienummer som slutar på en 9. En 9. Och tillsammans med det här lottnumret 58360. De är sålda i Borås, Härnösand, Björketorp, Göteborg och Tyringe. Vi fortsätter med en serie som ska sluta på en
8 tillsammans med 42 000 37 sålda i Piteå, Bastuträsk, Växjö, Farsta och Skellefteå. Man ska ha en serie som slutar på en 7 tillsammans med det här lottnumret. 35 504 sålda i Västerås, Kinnarp ska imorgon, Gävle, Helsingborg, Kalmar och Göteborg. Och så slutligen en serie som slutar på en 2 tillsammans med 27 159 sålda i Kungälv, Uppsala, Upplands Väsby, Bålsta, Pajala och Karlskoga. Grattis till resor för 2 personer tillsammans med Bingolottoflyget. Det är den 18 oktober till 7 november. Välkomna dit. Nu ska vi gå fram till en tuna som heter Återvinsten. Hur får vi Återvinsten? Ja, nu reser jag med Återvinsten i bild. Där borta ser ni tunan. Där har vi nästan tunan. Här kommer jag. Nu ska vi dra högsta vinsten. Här är tunan. Nu snurrar vi runt den lite grann. Ser vi tunan eller har vi det? Där har vi den äntligen. Då stannar vi där och här kommer då en som vinner 100 000 i återvinsten. 100 000 går till Claes Smederöd. Smederöd i Uddevalla. Claes Smederöd i Uddevalla. 100 000. 50 000. Där har vi den. Går till Raja Hartus ifrån Julita. Raja Hartus i Julita i Sörmland, va? Ytterligare 50 000 tar vi här. Och den går till Harriet Koljonen ifrån Mölnlycke. Harriet Koljonen i Mölnlycke. 50 000. 25 000. 25 000 till Rosmarie Svensson i Löttorp. Högby Löttorp. Gratulerar. Och 25 000 ytterligare har vi här. Den går till Kerstin Karlsson Fällan i Bredaryd. 25 000. Imorgon har vi många vinster. Titta i dragningslistan 11:20. Följande vinster kan ni se där. Det är kedjelösa cyklar, friluftsutrustning, det är mat och det är naturlitteratur. Och nästa fredag inför nästa veckas bingolotto ska vi låta ut en som vinner naturresa för 20 000 och 5 som vinner 10 000 kronor. Missa inte det. Och nästa vecka ska ni vara väldigt noga att vara med i återvinsten den här veckan. 2:50 in och lämna på närmaste station. För nästa vecka har vi extra vinster. 10 gånger 5 000 resor och 25 gånger 2 000 kläder. Bor man nu inte återvinsten. Nu kommer det extra bilar. Nu kommer det extra bilar eftersom det är påsk. 5 stycken Opel Tigra. 5 stycken Opel Tigre. Och här har vi serienummer 1173 tillsammans med lottnummer 52182 såld i Löddeköpinge. Serie 1145 lottnummer 10310 såld i Södertälje. Serienummer 1151 lottnummer 53209 såld i Höganäs i Skåne. Serienummer 1176 lottnummer 52469 såld i Borlänge. Och serienummer 1181 lottnummer 24430 såld i Nynäshamn. Där har ni de 5 bilarna. På tisdag alltså, dagen efter helgen, så hör ni av er. Ni ska hit nästa vecka och hämta era bilar. Men nu är det hög tid att spela igen. Nu är det 3:ans bingo 2 rader det handlar om. 3:ans bingo 2 rader. Nu kommer alldeles strax alla nummer. De är där, ja. Alla som har varit med på en rad och kanske suttit i telefon, skriv av här nu. Nu gäller det alltså att få 2 rader för att vinna. Och då vinner man 200 kronor. Och nu är det bara ni som får 2 rader som ska ringa, inga andra. Då tar ni med er lotten till telefon. Och de frågar efter lottnummer och det här svarta numret som står på första sidan också. Kontrollnumret när ni kommer dit. Nu kommer nästa nummer. 2 rader, 200 kronor. Olof 6363. Gustav 53 53.
Olof 70 70. Bertil 14 14. Gustav 57 57. Niklas 44 44. Ivar 25 25. Niklas 35 35. Ivar 20 20. Bertil 12 12. Bingo! Det var redan bingo, vi har ju inte kommit till närheten. Va? Två rader kan man alltså ha på vilken ruta som helst. Har ni alltså två rader har ni vunnit 200 kronor nu. 200 kronor, det är första sidan ni tar med er. Och vi som inte har fått två rader, vi har alla chanser att få tre rader så småningom. Men först ska vi nu ha lådor alldeles strax efter två rader. Men vi ska först lotta ut resturen. Titta på första sidan, det här kan man vinna. Nu gäller det 5000 kronor resor och välj nu en som passar just dig. Temaresa i Sydfrankrike, rundresa med god mat och dryck och en mångfald av naturupplevelser. Cypern, stället för hela familjen, barnens favorit med utmärkta bad. Kryssning i Medelhavet, förutom Mallorca besöker du sex olika städer i västra Medelhavet. Den gröna ön Irland, gästfrihet, skummande dryck och god mat. Du väljer själv, lycka till! Trevlig resa jag till er som nu kommer att vinna 5000 resepresentkort. Gäller att ha ett av de här fem numren som vi presenterar nu. Har ni det oavsett serie har ni vunnit 5000. Här kommer första numret som vinner 5000. 44 663. Andra. 18 557. Tredje. 35 949. Fjärde. 19 590, just det ja, och femte och sista 45 751, där har ni dem. Oavsett serie har ni något av de nummerna har ni vunnit 5000 kronor. Resor, första sidan skickar ni till Göteborg och adressen står på baksidan av första sidan, så det är inga större problem. Grattis! Nu ska vi ha lite lådor. Hallå, hallå! Hallå? Hallå! Vem är du? Sivert Holmén. Sivert Holmén? Ja. Som ringer ifrån? Sätila. Sätila, välkommen Sivert. Tack så bra. Sätila som ligger, ja vad ska vi säga? Västergötland. Ja, ifrån Göteborg. 4, 5, 6 mil. Ja, 5 mil ungefär. 5 mil ungefär, ja. Det är väl Lugnen. Vad är det för kommun? Det är Marks kommun, Marks ja. Kommun, ja. 9, 10 eller 12? Vi tar 12. 12 ska du ha. Sätila har ett väldigt bra dambasketbolllag. Det stämmer, ja. Går du titta på tjejerna någon gång då? Det händer. Ja. Nu kommer 12. Ja, tack. Bensin med mera. Du har alltså vunnit ett kontokort laddat med 5000 kronor. Ja, du kan bättra på det, ser du. Du är med, Sivert, va? Jajamän. Ja, bra. Det finns mat och det finns allt möjligt. Äpple till och med hade de och blommor. Ja, det sitter ju bra. Och så kan du då vinna resa för två till Budapest. Du kan gå ut på Göta kanal, en kryssa med två personer i 4 dagar. Eller 10 000 extra där. Vi ska se vad det blir. Budapest vore väl fint? Ja, det ska inte vara dumt. Nej. Du får nöja dig med Göta kanal, men det är baske mig inte dumt. Det är en fantastisk kryssning. För två personer med MS Junior eller Wilhelm Tann. 17 000 kronor i den värld. Och det är 4 dagars lyxkryssning. Gratulerar. Tackar, tackar. Hej då. Hej då. Hej. Hej.
Ska vi också säga då att förutom alla lådor och allting ni som vinner det så får ni naturligtvis CD-skivorna. Och här har ni dem. Det är Tony Eriksson. Så är det Jackpot 8. Jackpot 8 där alla orkestrar som spelar här är representerade. Då får ni den här härliga saxofonmusiken bland annat på Tony. Så, eller Tony CD här. Hallå? Hallå. Vem är du? Jag heter Margareta Sandberg. Och ringer ifrån? Jag ringer från Krylbo. Från Krylbo. Ja. Järnvägsknuten. Ja, just det. Är det Västmanland eller Dalarna? Det är Dalarna. Det är Dalarna, ja. 9 eller 10? Jag tar 9. 9. Är du många som spelar? Du är nu, eller? Ja, vi är 3 stycken. Ja. Och när vi är färdiga nu så ska ni titta på Fröken Sverige eller ska ni äta lite påskmat? Ja, det blir väl både och. Både och, ja. Nu kommer 9. Ja. Mat! Ja, vad bra! Ja, det är väl jättebra. Ett kundkort med 10 000 att handla mat för någon av de 2 400 butikerna. Perfekt. Och där ser du Pippi Långstrump. Du ska också besöka Pippi Långstrump tillsammans med familjen under weekend i Stockholm. Ja, vad kul. Kina teatern Pernilla Wahlgren spelar just Pippi Långstrump. Ja. Och så ska ni på Junibacken, du. Ja, kul. Grattis. Tack. Hej då. Hej då, Loke. Hej, hej. Hallå? Hallå? Vem är du? Jag heter Alexandro. Alexandro, hejsan. Ja. Var ringer du ifrån? Jag ringer från Ljungby. I Småland, Ljungby. I Småland. Välkommen Alexandro. Tack. Varifrån kommer du från början? Jag kommer från Rumänien. Från Rumänien. Vilken stad är du? Från Timisoara. Timisoara. Därifrån började 89-kriget. Ja, jag är inte så inne på just krig, men jag har varit i Timisoara och dömt handboll en gång. Det är viktigare det du. Jaha. De var bra i handboll Rumänien ett tag. Ja. Det har du ingen aning om. Nej. Nej. Nu kommer 10. Ja, tack. Största veckotidningen. Du har vunnit en årsprenumeration på Sveriges största veckotidning. Samt ett flertal andra tidningar. Dessutom 6 dukar med servetter i helinne. En sladdlös telefon. Och mat för 5000 kronor. Och dessutom en lyxkryssning med operabesök i Helsingfors. 4 dagar och kryssning med lyxhytt. Gratulerar. Tack ska du ha. Hej då. Hej, hej. Hej då. Hej. Vi ska njuta utav underbar musik igen eftersom Tony Eriksson är från Värmland naturligtvis. Ack Värmland, du sköna. Ack Värmeland, du sköna, den går faktiskt att sjunga vår nationalsång på den melodin ganska bra. Du gamla, du fria, du fjällhöga nord, du tysta. Det går jättefint det.
Att Värmland och sköna är det. Nu ska vi dra vilka som får komma och sitta i våran soffa nästa vecka. Tre stycken som ska resa till Göteborg. Kommer med tåg. Bor på lyxhotell nere vid centralstationen, inte så långt ifrån den i alla fall. Så att det är lätt att hitta. Elsa Andersson, Tornfalksvägen 48 i Halmstad. Välkommen. Sen har vi här nere i hörnet. Vi har gäst nästa vecka där. Ulla-Britt Girblom i Kyrkösund. Välkommen Ulla-Britt. Och så har vi en till längst fram här. Här har hittat en. Här har vi Eivor Larsson, Vännerbergsgatan 5 i Stockholm, som ska vara gäst i vår soffa nästa vecka också. Mycket välkomna. Och nu kommer vi till det där som inte blev så bra förra veckan. Kommer ni ihåg när jag drog lådchansen och ni inte tittade på programmet och missade den fina ettlådan? Jag hoppas att du spelar fortfarande i alla fall och att det kan bli en gång till, man vet aldrig. Hoppas nu att vederbörande som jag ringer upp här har sett programmet så att du har chansen att vinna det som finns i den lådan som vi nu ska lotta ut. Och nu ringer jag här. Nu måste någon vara hemma här alltså. Jag söker Ingrid Stark. Ja, det gör jag. Hej på dig. Hej. Tittar du på TV? Ja. Åh, vad härligt. Glad påsk, Ingrid. Förlåt? Glad påsk. Tack, detsamma. Det blir en extra glad påsk för dig nu, ser du. Ja, det må jag säga. Ja, du bor i Saltsjöbo. Ja. Det är Stockholm, va? Ja, det är Nacka. Det är Nacka, ja. Ja. Det är väldigt skillnad det. Ja. Ja, ja. Nu ska vi se vilken låda du ska berätta för mig vad det är i. Ja, det var lite värre. Fram med lapparna nu. Blir det lite värre? Ja, jag har inte varit med så här riktigt ordentligt. Har du inte det? Nej. Vad är det i låda två? Låda två. Kappal. Det tror du? Ja. Vi ska se här om du har rätt. Vad är det? Nu öppnar vi här. Ja. Jajamän! Jaha. Gratulerar. Det där tackar jag. Du har alltså vunnit kläder för 15 000 kronor. Åh, oh, jag tackar. Ja, det var alldeles risvet. Grattis, Eivor. Ja, tack så mycket. Hej då. Hej då. Hej. Nu ska vi låta ut fem stycken sådana här Opel Tigra igen. Fem Opel Tigrer. Extra bilarna idag. Serienummer 1153 och lottnummer 42 884 såld i Kristinehamn i Värmland. Serienummer 1170, lottnummer 24 198 såld i Nyköping. Serie 1149, lottnummer 54 531 såld i Sundsvall. Serienummer 1182, lottnummer 48 680, såld i Angered. Och serienummer 1152, lottnummer 11 838, såld i Simrishamn. Simrishamn. Och ni hör av er på tisdag, alla ni som vinner bilar och större grejer. Jag har tjatat om det, men det viktigt är så att vi får kontakt med er. Ni ska ju hit och hämta era grejer nästa lördag. Nu ska vi spela tre rader. Tre rader ska vi spela nu i sista spelet. Och där har ni alla nummerna som har gått tidigare. Om ni inte har hunnit med den, ni har varit i telefon efter två rader. Och nu är det alltså bara ni som får tre rader som ska ringa. Och ni vinner alltså 500 kronor i första läget nu om ni får tre rader. Här kommer nästa nummer. Bertil 5, nummer 5. Gustav 59 59. Bertil 11 11. Ivar 23 23.
Olof 74 74. Niklas 31 31. Niklas 43 43. Inte en enda då, vad gör ni då? Oj. Ivar 26 26. Bingo! Där var det bingo. 32 rop, inte en enda då fick jag. Vad skulle du ha? Jag fick 19 hade vi kvar här i soffan. Det var Silvia som hade 19. Ni som har fått tre rader, ni har vunnit 500 kronor. Gratulerar. Det är kontanta pengar. Det är bara att gå in och hämta. Första sidan tar ni med er. In och hämta i vilken affär som helst som säljer bingolottobrickor. Men nu ska vi gå fram till färgfemman. Färgfemman. Och då ska jag först anropa han som ska spela på telefon hemifrån som vann en sådan förra veckan. Per-Arne Andersson. Ja, ja, ja. Från Västra Frölunda. Det stämmer, ja. Välkommen. Tackar. Allting är bra. Ja, det är under kontroll. Det var lite spännande det, va? Det var inte lite spännande, det var mycket spännande. Har du nu gått och tänkt detta hela veckan? Ja, mer eller mindre. Och nu har du bestämt dig precis vad du ska ta för nummer? Nej. Det har du inte, nej. Det får ge sig. Ja. I alla fall är det ju så då att det är fem olika färger. Det är 25 nummer, ja. Och det är fem av varje färg. Så länge du får olika färger fortsätter du. Och alla röda är bilar. Ja. Så fort du har två lika så är det slut. Ja. Varsågod. Vi börjar med nummer ett då. Nummer ett. Vi börjar med nummer ett. TV, video och stereo för 25 000. Ja. 23. 23. Nu får det inte vara grön. Jo då. Alltså, inte grön. Nej. Blåa resor för 35 000 nu. Det börjar ju bra det här. Ja. 19. 19. Vad tror du om den? Vi ska se, den får inte vara grön och inte blå. Gul mat för 100 000. Ja. Per-Arne, du har ju tränat hela veckan. Ja, jag har inte gjort annat. Nej. Vad tar du nu då? Nummer 6 är bra tycker jag. Nummer 6, ja. Grönt och gult och blått ska vi inte ha. Där fick du blått. Ja. 25 000 tv, video och stereo. 35 000 resor. Och 100 000 kronor mat. Ja, jag är mållös. Gratulerar. Ja, tackar så hjärtligt. Hej då. Tack för det. Hej. Hallå? Hallå? Vem är du? Victoria Johansson ifrån Mjölby. Victoria Johansson ifrån Mjölby, Östergötland. Stämmer. Mycket välkommen. Tack så mycket. Du har alltså fått tre rader och vunnit 500 kronor. Ja, inte jag, men min mamma. Ja. Vann hon 200 och 100 också, eller bara? Ja, hon hade två rader också. Hon fick två också. Ja. Hon har vunnit 700 redan. Jajamän. Och så gäller, vad heter mamma? Britt-Marie. Britt-Marie. Varsågod och väl. Nummer 13. 13. Du börjar med res. Det var mamma. Svimma hon direkt. Hon svimmar för 10 000. Nu ska inte detta bli när hon vinner en bil kanske. Vad tar vi nu då? Nummer 12. Den får inte vara blå. Grön tv, video och stereo 20 000. Varsågod. Nummer 5. Nummer 5. Inte grön eller blå. Mat för 5 000. Lite sådär. Och sen då? Nummer 25. Nummer 25. Inte grön, blå eller gul. Han är röd. Nej, den var gul. Och den vänder vi tillbaka. Jag visar det så att ni tänker på det sen. Det betyder 5 000 mat. Och du har vunnit tv-video för 20 000 och reser 10 000. 35 000. Alltså roligt. Hej med er. Hej då. Hej då. Tack så mycket. Hej, hej. Hallå? Ja, hallå. Vem är du? Jag heter Lisette Nordlund. Välkommen. Ja, tackar. Varifrån ringer du? Jag ringer från Piteå, en bit utanför Roknäs. Från Piteå? Ja, men. En bit utanför stan där? Ja, det heter Roknäs. Roknö. Ja. Välkommen, Lisette. Tackar. Vad ska du ta? Ja, har du nu ser inte jag tvn inte. Men nej. Jag vet inte vad som har gått heller. Nej, mellan 2 och 25 ska du välja. Ja, då tar jag 25. Tar du 25? Mm. Ja. Du börjar med 50 000 mat direkt, är du? Jaha. Ja, och sen då? Ja, tre gott. Nej, tre kan du ta. Ska vi ta den? Mm. Den får inte vara gul. Nej.
Du? Ja? Du vann en Opel Vectra 1,8. Åh gud, det är för sant. Och den ska du komma hit och hämta nästa lördag. Vi ska se vad den är värd. Det finns en lapp här uppe. Ja. Opel Vectra 1,8. 179 200. Så där vann du. Åh, tackar. Ja, vad tar du mer? Åh, sju. Nummer sju? Nej. Rött eller gult får det inte vara. Det var gult igen. Du får nöja dig med en Opel och mat för 50 000. Ja, tack så mycket. Är du nöjd? Ja, hej då. Ja. Hej då. Tack, hej då. Hej då, hej då. Och då ska vi se vem som hemifrån får spela på färgfemman kommande lördag. Jo, om man har serienummer 1157 och lottnummer 18997 så får man göra det. Och den är såld på Öland, Borgholm på Öland. Du ska alltså spela hemifrån på telefon. Och nu ska vi lotta ut två riktiga höjdare här. Nu gäller det, förstår ni. Titta här. Saab 900S Cabriolet. Extrautrustad Monte Carlo gula. Värde 331 100 kronor. Två sådana ska vi lotta ut. Serienummer 1132. Lottnummer 18475. Såld i Göteborg. Och serienummer 1139, lottnummer 39367, såld i Sidensjö. Sidensjö. Hör av er som sagt var på måndag eller på tisdag, första dagen efter helgen. Nästa lördag så är det bingolott igen naturligtvis, och då har vi då bonuschansen. Glöm inte att skicka in den senaste onsdag, extra vinster, och återvinsten, extra vinster. Flamingokvintetten på scen nästa lördag. Nu ska vi alldeles strax gå och spela på superchansen, men först ska vi se vem som får komma hit nästa lördag och spela på det hjulet. Man ska ha serienummer 1147 och lottnummer 58661. Den är såld i Kungsör. Kungsör i Sörmland. Välkommen hit. Hör av dig på tisdag. Alla tiders chans. Och det är precis vad de har med två gubbarna som står där nu. Här står alltså Agne Persson och så sonen Per-Arne. Per-Agne, va? Välkommen. Och välkommen igen nu. Nu gäller det här. Vi ska bara läsa ett telegram här först. Agne hade tur med lappen. Tryck nu rätt på knappen. Vad sedan du behöver är stopp och klöver. Och har du rätta turen så upprepa proceduren. Lycka till, bollkompisarna. Spelar du boll? Varsågod, det är du som spelar boll. Ja, vi är bägge två. Bägge två. Nu trycker vi igång. Vingmar Fredahl med dagens kontrollant. Och nu stannar den känner för det. Och så länge du får klöver så kör vi vidare. Och det minsta man kan vinna här är 1 miljon. Och ni gör det klarare hemma för dansen, för den börjar omedelbart när vi är färdiga här. Här blir det en klöver, ser du. 1,5 miljon, vi trycker igen. Varsågod. En halv miljon är klart. Nu har du 1 miljon, vi trycker igen. Varsågod. Kom igen och tryck, glöm inte. Så här korar fröken Sverige natt också, så har vi tänkt oss. En miljon är alltså klart. Och där stannar den. 2 miljoner kronor. 2 miljoner kronor. Gratulerar. Gratulerar. Här kommer en liten postkärring med blommor också. 2 miljoner kronor. Och hur det blir nästa vecka, det har vi ingen aning om. Då är det Flamingokvintetten på scen. Och allt annat roligt också. Var med då, 18.30 börjar vi. Och upp och dansa nu, för nu kommer det en härlig låt. Tack så mycket, denna underbara orkester. När en stjärna från himlen faller. Tack för ikväll.
Bingolotto presenterades av Statoil och Löfbergs Lila.